morgon, god morgon, hör hur vi sjunger glatt. God morgon i kör. God morgon, god morgon. Titta. Vad står det? Var det till dig? Det vet jag inte. Men var är han? Han har gömt sig. Han har gömt sig då. Ska vi läsa? Ska vi göra det? Ja. Så här står det. Mina fina stjärnor, som ni märker är jag inte hos er. Jag tänkte helt enkelt att ni skulle slippa mig åtminstone till frukost. Så njut av frukostmaten, kära ni. Inom parentes, Janne är inte nöjd förrän Janne går ut i köket och tar något annat. Jag avslutar med samma fras som min mamma alltid avslutade sina lappar till oss. Ät, drick och var glada. Er Jonas. Livet. Den vinsa nya för de gamla och de unga. Och hur hastigt våra dagar går så det. Gud är en obegriplighet. Av jord är du kommen, av jord ska du vara. Mormor in på rullator. Jag ser det här i! Jag är fullkomligt slagen i bitar av förkrossad tacksamhet. Så välkommen hit och välkommen till livet. Chans och sen är det slut. Allt som du fick och allt du fick i livet ska tas ifrån dig när du kastas ut. Mina första minnen från min barndom är från det att jag bara är några dagar gammal, eftersom mamma var väldigt, väldigt sjuk när hon födde mig. När hon såg mina ögon när jag var nyfödd så bestämde sig för att hon skulle överleva. Så hon överlevde de där dödsögonblicken och klarade sig. Vilket gör att jag dels sen levde ett livslångt sort av nästan symbios med min mor. Jag var väldigt, väldigt nära mamma. Vad ska vi fråga Jonas om? Vad ska vi fråga Jonas om? Jag har lite frågor om religion med honom, men jag vet inte om det är någonting att hålla på och sitta och babbla om. Det är en komplex, spännande person. Det finns massor som författare och regissörer. Ja, visst, det var det jag tänkte på. Vad jag förstår så är han en jäkligt bra regissör. Men vi får väl se vad dagen innebär. Visst tycker så vi får väl avsluta det här då. Ja, jag tycker. Det var förtjusande frukost. Vem är det som knackar på min dörr? Vem är det Hallå, som knackar? Nej, men vi saknade dig till frukost. Jag kanske skulle slippa mig till frukost. Vi vill aldrig slippa dig. Oh, du är så söt. Men till och med min man vill slippa mig rätt ofta. Jag hörde. Här har du en liten ledtråd. Jag ger dig en ledtråd nu och sen så kommer vi träffas allihop och jag ska förklara vad vi ska göra och sådär. Får jag titta nu? Sen så kommer jag vara med hela tiden och vi, om någonting är nervöst eller jobbigt och sånt så tar vi det. Nu gör du mig nervös. Vi ses sen. Ja, det gör vi. Är det tänkt att jag ska sjunga den här, tror jag. Jag undrar om alla har fått det här eller om alla har fått olika typer. Jonas kom in med Johanssons boogie-vals här av Povel Ramel. Och här är ledtråden. Tack. Du kan öppna den sen. Ska jag läsa det högt? Du kan läsa den sen. Inte nu när jag har gått. Men du kommer inte bli förvånad. Jag tror du är den som kommer att ha absolut minst problem med. Jag känner att det är ett sånghäfte. Åh gud i himmel. Halloj, vad fin du var. Ja, men är jag rätt klädd? Du är så rätt klädd, du kan inte bli mer rätt klädd. God morgon, god morgon. Åh, vilken härlig dag det är. Vad har du hittat på? Ja, vad har jag hittat på? Oh. Nu är det så här. Det finns inne på Ystad en underbar teater. Har du varit där? Jag har uppträtt där. Ja. Så när jag fick höra att jag skulle vara med på Stjärna på slottet så sa jag måste få göra någonting på Ystad teater. Den är så vacker. Och därför ska vi göra något jag älskar så allra mest, och det är allsång. Så det är en allsångskonsert på Ystad teater. Kerstin, vad stod det på din? Kalkos. Och, ja, men då kan du ju den i alla fall. Och Kristina, du förstod du varför du fick din låt? Den heter Änglar finns av Hasse och Tage. Hoppas att de ska upptäcka att det är så fruktansvärt roligt att sjunga tillsammans. Allsång är jättekul. Det är jätteroligt att sjunga tillsammans med andra människor. Åh, det är ju riktigt varmt. Det är som man kan tro på sommaren igen. Vi ska väl hoppa in i den här lådan.
kommer få se den här hjärtliga Jonas som umgås och leker med publiken på sitt sätt. Och det ska bli spännande att se om han tänker visa magen. Magen? Han visar alltid magen. Är det magen han visar? Ja, jag blir alltså glad så visar han magen. Och jag måste få berätta en sak för dig. Jag har ju en mamma som är 46. Så hon är då, vad är hon då? 82. Och snart. Och hon är ju som senildement som många år tillbaka och borde varit död sedan flera år. Men hon har ett starkt hjärta så det envis segar på fast allt annat har upphört att finnas. Jag har alltid tagit hand om min mamma och alltid varit väldigt nära min mamma. Och jag var hos mamma då kvällen innan jag kom hit. Och att jag hade sånt fin upplevelse med morsan. Och så vill jag berätta det för Kerstin. Hon sov och så vaknade hon. Och så, det finns, de flesta gånger känner hon inte igen mig. Men den här gången känner hon igen mig och så sa, men är det inte Jonas? Och så fick jag ta hennes hand. Och så tog jag hennes hand och så la den på min kind. Och då började hon stryka nästan instinktivt. Alltså du vet, som en mor. Mm. Det, för den reflexen fanns kvar att stryka min kinden. Så sjöng vi Trygga räckan och Blott en dag som var de här barndomssalmerna som vi sjöng som barn. Det är så att vi lallade dem för hon kan inte orden längre. Och sen så lämnade jag henne att sova vidare och berättade att jag skulle ner hit. Det förstod hon ju inte. Men så. Och det där kan jag bli så... Jag tänkte på det sen när du målade mina naglar. Att jag skulle vilja... Du vet, hur gärna jag hade velat att jag var fantastiskt att sitta där med dig. Men jag hade så gärna velat få sitta där med min mamma. Som är ungefär lika gammal. Och att kunna få hålla dem. Föra de samtal som jag kan föra med dig tillsammans med henne. Och att hon hade fått familj. I somras trodde vi att mamma skulle dö. Vi blev inkallade från semestern av läkarna som sa att nu var det dags. Nu var det bara timmar kvar. Alla kroppsfunktioner i stort sett hade upphört. Men mamma överlevde den krisen. Och när hon inte dog så frågade jag henne. Varför dog du inte för? Du skulle dö nu. Och då svarade mamma mig med en plötslig klarsyn genom demensen som dementa människor ibland kan. Och det var sista gången mamma sa något begripligt till mig. Så på frågan, varför dog du inte för? Du skulle dö nu. Så svarade mamma, snart. Inte än. Nästa gång änglarna kommer så följer jag med. Vi passerar in och ut i varandras liv. Min mamma är nästan utsuddad nu. Jag har alltid tagit hand om min mamma. Så att jag har väl varit mycket så där förälder till min mor. Så vilket gör att jag har alltid varit mycket för att umgås med kvinnor som är äldre än mig själv. Det har gjort ett helt liv. Vi har ju inskrivningar från barndomen. Jag var ju mobbad stor del av barndomen. Och det jag gjorde när jag inte fick vara med, när jag inte tilläts vara med, var ju att jag skapade historier, jag skapade berättelser. Jag tog för vana i skolan att varje lektion, när lektionen ringde ut, så sprang jag det fortast jag kunde till toaletten och så låste jag in mig där. Och så var jag inlåst på toaletten tills det hade ringt in och fröken hade lett in alla i klassrummet igen. Så att jag satt inlåst på toaletten i ett år. Varje rast, varje frukostrast, varje... Och då har man ju väldigt mycket tid för sig själv. Och då fantiserar man och hittar på historier. Och berättar historier. Och jag skapade världar, jag skapade teater. Jag skapade dikter. Det här förfärliga idén om att alla ska vara ute på alla raster och alla ska åka pulka och alla ska åka skidor och alla ska vara så förbannat sportiga nu för tiden. Det kommer inte finnas någon teater kvar ifall vi inte har lite mobbade barn som fryser.
som är tvungen att sitta inne och göra någonting annat än åka den jävla pulkan. Jag ska inte svära så mycket. Jag brukar inte svära. Jag har lite svårt när man inte riktigt vet vad som kommer att hända. Jag vill, det är ju det som är så spännande. Är det det? Ja! Ja, men jag är en annan typ. Ja, men du är bortskämd med att du vet precis hur ska, vad som ska hända. Och den här ballettordningen de har med komma ut och in och allt möjligt. Jag är inte nervös. Det är jag inte. Men jag är... Jag börjar ladda upp mig för det här och jag ser fram emot det för att det kommer bli jättekul alltså. Halloj. Jag har däremot aldrig sett foajén på teatern eftersom man ju aldrig ser teaterfoajén. Man går aldrig in så här. Ja. Kan jag gå in här? Kom Kristina, kom Staffan. Tjena! Hej! Hej! Johan! Johan och Peter! Hej, hej! Hey. Peter! Nej, det här, jag blir som ett litet barn som är... Åh, oh, vad kul det här är! Oh, vad kul. Det är så jävla kul! Folk kommer ju älska det här. Staffan, jag kan publik. Folk kommer älska att du gör den. Så jag tror det bara brassar på. Ja, visst. Och vi är med på. Och sjunger Jonas Boogie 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 Vals. Det här är Jonas dag. Han trivs som fisken i vattnet här. Vi ska stötta honom, tycker jag, i det. Vi ska alla ha kul. Vi sticker av med Kristina. Men de är få, det är sällan de syns. Men då och då kan de komma igen. Jag tror de bor i Vilhelmina. Man borde åtminstone bli förvarnad så pass mycket att man tog med sig någonting att sätta på sig på scenen. Inte kommer i par bomullsbyxor, ett bandage om benet. Utan Alvedon. Vad jag klagar. Vad jag låter trist. Usch. Nej, jag måste vända det här till någonting positivt. Nu har vi repeterat färdigt. Nu käkar vi lunch. Du tycker det är så jävla kul. Jag är så dålig på att sjunga. Och jag tycker jag vet inte, men det gör ingenting. Han vill ju ha en sån här dag. Och det, vi får se, det kommer väl massa publik och de tycker väl också att det är roligt att få titta på oss. Ungefär som när barnen går på Skansen. Jag tror att vår prima donna har lagt sig att vila för det. Batterin är lite dåliga. Hon går till det. Ja, det var sån rea butik hon ville shoppa något. Ja, hon är shoppinggalen. Vi går upp och käkar. Ja, det jag står här mitt i blommorna och så har jag köpt rosor som jag ska ge till Kristina. Och så har jag köpt Svensk Damtidning för att läsa om mig själv. Och så har jag köpt kräftor som jag tänker äta till lunch. Hörrni, vad vill ni prata om då? Jag ville fråga lite om religion och andlighet här. Eftersom du är djupt religiös, som du säger själv. Dessutom har du studerat det där och tydligen någon examen. Nej, jag är kallad, som man blir, till hedersdoktor i teologi på Lunds universitet. Ja. Ja, det är en fin titel. Så jag promoverades här med kanonskott och buller och bång i våras. Jag har ju vunnit en del priser genom åren och det är alltid väldigt, väldigt skojigt. Jag tycker det är väldigt genant att ta emot dem. Jag är väldigt glad när jag får höra att jag får dem och tycker det är väldigt roligt efteråt. Men när jag under själva ceremonin tycker jag är förfärligt. Jag blir generad och vet inte vad jag ska göra av mig. Jag tycker inte om att stå i centrum om jag inte har gjort någonting. Jag ser lite att jag är teologidoktor nu då, teologihedersdoktor, som ett sätt att jag av människor som jag respekterar och
tycker är kunniga och nyfikna och roliga. Har blivit kallad till samtal. Att ett samtal där jag inte alltid kommer hålla med dem och de inte kommer hålla med mig medan samtalet fortskrider. Och det tycker jag är häftigt. Jag gillar samtalet. Och jag gillar också att inte vara överens. Jag är uppfostrad av mamma i Enebyberg och av fader vår som är i himlen. Mm. Och lite så är det. Alltså jag har det väldigt mycket i mig. Och framförallt är min mamma som lärde mig från barnsben att Jonas, Gud älskar dig. Han kommer alltid älska dig vad du än gör. Vad som än händer kommer han alltid att finnas där hos dig. Han kommer aldrig att överge dig. Jag växte upp och så småningom fick jag höra att det här inte var sant. För det har ju hänt, alltså det har hänt till exempel att jag går fram till kyrkan i gudstjänst för att ta nattvard. Och att folk ställer sig i vägen. Och för att förhindra mig. Varför då? För att jag är homosexuell förstås. Och ja. Då, och du vet, och sen nej. Och de skriker, de tittar på mig rakt i ögonen. Och det här har hänt flera gånger. Det är den förlåtande kyrkan. De, Gud hatar dig. Gud hatar och fördömer dig. De tittar med rakt i ögonen och de är stenhårda och säger. Och grejen är att det går inte för mig att få ihop Gud hatar och fördömer dig med den Gud som min mamma lärde mig. Nej. Om. Att Gud kommer alltid älska dig. Gud kommer alltid... Nej, jag blir alltid gråt. Jag ska inte bli bödmänniska. Men jag, alltså det, och det är hela min grundfundament utgår från förhoppningen och tron och vissheten om att vad jag än gör är jag inte ensam. Vad som än händer, vad en andra människor säger om mig, gör med mig, kalla mig, så vet jag i grunden att jag är älskad och att jag är omsluten precis så som jag är. Mm. När till exempel min mamma som är dement och som ligger på ett sjukhus och liksom som en liten avmagrad sparv och inget kan nå henne, så tror jag att i hennes demens där hon ligger som en liten avmagrad... Hon ligger i en twilight zone. Ja, vänta, får jag bara säga färdigt. Så jag tror att längst inne henne finns det en kärna som sjukdomen inte kommer åt, som sjukdomen inte kan röra. Och där inne i den kärnan så baggar Gud min mamma oförstörd och frisk. Och det är bara en väntan nu att änglarna ska komma och hämta henne äntligen. Så jag börjar gråta hela tiden. Vi får prata något annat. Jag kan inte prata där ute och gråta. Ja, förlåt mig. Men det gör inte att gråta. Jag tror inte det är farligt att gråta. Men det här är så viktigt för mig. Ja, jag förstår det. Och det är liksom den absoluta tron på människans okränkbarhet och kärlek och helhet. Jag tyckte det var så jäkla fint det han sa. Och speciellt om hans mamma där. Det fanns ett litet ljus där inne och jag såg för mig själv ett klart ljus som en andens ljus där inne. Ja, det var jäkligt fint faktiskt. Men jag måste säga, jag är faktiskt lite förälskad i Jonas Gardell sen idag. Det som kommer vara i eftermiddag är ett iscensatt kaos. Jag kommer få stoppa hand då och då och säga, nu räcker det. Det var din femte historia. Karlsson! Här kommer hon. Här kommer hon. Har du varit ute? Resten av publiken. Och då kan man säga, varför det? Varför inte? Nej, men varför det? Åh, vilka härliga hallon. Det är en jätterolig historia. Kerstin lilla, det var det sötaste. Jag måste berätta det för dig sen, för det är fruktansvärt skojigt. Jag vågar inte visa er vad jag har köpt till mig själv. Hallon. Oj, är det dags nu? Det är min lunch. Nej, men de hade bara så här, annars hade jag köpt det alla. Vad glad jag är att jag slapp kräftor idag, vet du. De kommer med kräftor när vi åt hallon. Jag tror inte hon hade tyckt om jag hade gjort det. Jag hoppas vi får något annat än kräftor imorgon, för då äter det nu. Ja, jag lovar att du ska få en McDonald's. Nej, McDonald's vet jag, men kräftor tycker jag är tråkigt. Jag är väldigt förtjust i Kerstin Dellers. Men jag tror att hon verkar lite lydnig. Det kan man få vara vid hennes ålder. Och så. Ja, tack så god lunch. Tack så mycket. Oj, och ska vi? Ja, nu ska vi snart upp, så är det. Om en halvtimme. Ja, knappt. Men då tack jag för att ni ville tack sitta med mycket. Mig. Tack så mycket. Tack så mycket. En god lunch. Kerstin, kommer du? Nej, jag kommer när jag är färdig.
Då får jag hoppas okay. att du kommer när du är färdig. Ja, det gör jag. Vi skickar ett stadsbud till som hämtar dig. Det är spännande att se Jonas Gardell uppträda. Jag förstod att det skulle vara någon slags allsång. Sen så är det ju de hemliga gästerna som är intressanta, vad det blir för några. Jo, jag har stora förväntningar för att jag tycker han är kul. Sitter han i publiken? Hasse Alfredsson? Vad härligt. Kära, kära Hasse. Oj då, nu blev jag nervös. Det är dags att börja snart. Hallå. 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 Han är här igång nu. Ja, visst. Han värmer upp dem tills vi kommer in. Jag är lite lätt irriterad. Jag går in i ett par byxor som sitter uppe med en säkerhetsnål för att resorna går sönder. Ingenting har på mig upp till. Nu jävlar är jag arg. Får jag presentera en gästartist? Ja! Och det här är en man som jag faktiskt... jag har beundrat honom och diggat honom så länge jag kan minnas. Det är för sent att ångra sig helt enkelt. Mina damer och herrar, ge mig ett allra, allra varmaste välkomnande åt Janne Loffe Karlsson. Var modelejon där dykar upp. Kan hända för min skull jag i sag just därför. Men nu är den tiden länge sedan förbi. Jag såg på hans fotografi. Lite sårbart för mig att släppa in de här människorna i det käraste jag har. Det här är min trygghetslunga, min orsak till att jag finns förutom mina barn och min man. Är det detta möte med publiken? Men det gör detsamma, för han är min soldat någonstans i Sverige. Hade de varit elak eller så att det här vill inte göra, så hade jag blivit väldigt, väldigt ledsen. För att här är jag som sköra som är sårbar. Men ingen gjorde det, de var ju alla jättefina på sitt olika sätt. Jag menar, Janne Loffe i Estradör, så han går in och tar över. Jätteroligt, fantastiskt att han gör det. Och publiken älskar honom för det. Kristina hade ett större motstånd att göra det. Hon var lite oroligare för att göra det. Men bara därför hon ju värt så mycket mer kärlek och ömhet och respekt att hon faktiskt gjorde det. Änglar finns, men de är få. Det är sällan de syns, men då kan de komma igen. Är det Kristina som är inne nu? Nu är Kristina inne. Och Hasse Alfredsson sitter i publiken tydligen så. Då blev hon lite nervös. Änglar finns, men de är sällan de syns. Men då och då kan de komma igen. Jag tror de bor i Ulrina. Änglar. Det jag är allra stoltast över och som jag var oroligast, mest orolig för innan var ju Staffan. För att det här var ett område där han skulle kunna känna sig obekväm. Staffan Seija! Han förväntade sig att jag skulle säga nej, det där gör jag inte. Det vill jag inte vara med om. Jag spelar bara klassisk musik och sådär. Men det här är kul. Det är en läck. Vi ställer ju upp på varandras galenskaper här. Det är ju meningen. Nu är min karriär definitivt slut efter det här, tror jag. Ta in en gästartist. Ja, damer och herrar.
Det är jag, om jag, lik, jag är otroligt stolt över att ha Loffe, Kristina och Staffan med oss. Och här har vi också en av seklets största sångerskor, både detta sekel, förra sekel och alla sekel. Hon är bäst, kan man säga så? Ja, kan man. Hon är bäst. Tycker jag. Hon är bäst, eller hur? Hon är bäst. Vill ni ha hon som är bäst? Ja! Kerstin Dellert! Ja! Tillsammans sjunga den här beryktade visan Carl Gustav. Varsågod. Kärlek, kärlek, himmel ska låga dig, ja dig. Jag ägnar min sång. Hon är prima primadonna. Så när hon kommer där och står i sin t-shirt och byxor så är hon ju totalt alltså... Hon bara ger av sig själv. Åh, Carl Gustav, ljuva Carl Gustav, Kristus tidig och ång, så han blev mitt hjärtas kong. Kerstin Dellert! Hon har ju hela veckan gjort entréer. Och sen så gör hon plötsligt sortier. Och likadant nu så när alla andra var i klump. Eller var tillsammans så satte hon sig först mycket medvetet. Där hon skulle få en applåd på min plats. Och det var ju bra. Det var ju rätt. Det fick en applådskatt. Så jag har inga problem med det. Jättekul. Och det är ju en divas sätt att vara diskret. Och det är ju... Det har inte jag någonting att säga om. Hon är en mästare. På det. Och det är därför hon är en stjärna. Är det någon särskild ni vill ha? Vilken då? Aldrig? Alice, jag slutar älskar dig. Jag vet jag inte är någon skönhet eller så. Om du lämnar mig kan jag väl det förstå. Vad har jag att ge dig som ingen annan har? Jag är inget särskilt, men du är underbar. Och aldrig ska jag sluta älska dig. Bra. Du är allt jag har och allt. Du ska hålla fast vid mig, att du är där för mig, som jag är där för dig. Ge inte upp. Jag hade ingen aning om att han hade skrivit text i den här fina melodin. Och när han sjöng den här så det gjorde han väldigt bra. Och det är en underbar text och fin melodi. Det var det, tycker jag, egentligen var det bästa. Älskar dig så. Det är så vackert att det jag gör kan få betyda någonting för människor. Att det kan få finnas där i deras liv. Och även om det är liksom nästan en banalitet och som jag aldrig ska sluta älska dig. Så när en ung pojke sjunger det först. När en ung pojke sjunger det för sin pappa som inte finns kvar i livet. Det är så nåd att få ha gjort någonting litet som finns kvar för människor. Och det är en banal text som skrevs ilsken på ett hotellrum klockan 6 på morgonen.
Och det tycker jag är fint. Jag tycker det är vackert att jag, när jag uppträder för min familj som kallar mig publik, när jag kommer dit så fattar folk varandra sänder liksom och sjunger med. Och jag vet att de har sjungit mina låter på sina bröllop. Jag vet att de har friat till den. Jag vet att folk har hittat sätt att stå ut till mina texter överhuvudtaget, men kanske också till den här låten. Och det är vackert. Det är vackert att det är så. Jag är väldigt glad för det. Livet i en slager handlar ju om en CP-skadad kille som skriver en låt som hans personliga assistent utan hans vetskap skickar in till, sätter text till och skickar in till Melodifestivalen och kommer med. Men hon har inte angivit honom som kompositör utan lurar honom, sviker honom. Och ingen tror att det är han som, han påstår att han som har skrivit det, men ingen tror honom, han är bara en CP-skadad. Det är klart jag skulle vilja berätta för hela världen att det är du som har skrivit låten, men nu tror jag att det är jag. Och det var ju liksom inte meningen. Och han reagerar när han inte blir tagen på allvar som människa genom att inte vara människa. Han vägrar prata mer. Han säger han överdriver sin CP-skadadhet. Allt man kan. Och lägger sig på sin säng och vägrar prata. Hej. Till slut kommer Candy Darling, transvestiten, kommer till honom och sätter sig på sängkanten. Och Candy Darling säger, skrik du bara. Skrik tills inget finns kvar, det har jag gjort. Och sen lägger sig Candy Darling bredvid honom och ligger sked med den här CP-skadade killen. Du behöver inte säga någonting. Jag vet. Jag vet allting. Om du fick leva om ditt liv, skulle du vara transad då? Om du fick leva om ditt liv, skulle du vara CP då? Annars vore jag ju inte jag. Det är just det. Annars vore jag inte jag. Den scenen är som nästan nyckelscen i allt jag har skrivit. De är i utanförskapet, där ligger den CP-skadade som är sviken av alla och transvestiten som är dessutom döende. Och när de till syvende och sist måste ställa frågan, välja sitt liv, så väljer de till slut sina liv ändå. Annars vore jag inte jag. Så därför kan jag, och det är också en sanning om mig, om jag menar, min trasiga uppväxt och att jag var mobbad och jag blev våldtagen och allt det där. Och någon frågar mig, det är klart att jag bitvis skulle ha fått göra saker annorlunda, men nu blev det inte så. Det här är vad jag har och det här är vad jag får leva med. Så att få frågan, om du fick leva om ditt liv, skulle du vilja vara den här personen då? Måste jag svara, annars får du jag inte jag. Tack så hjärtligt. Tack så hemskt mycket själv. Och det klarade du väldigt bra. Ni var fantastiska Lukas. Ni var underbara. Det var bra gjort det här. Tack så mycket Kerstin. Men märkte de mycket de älskade dig? Det är som ett väckelsemöte. Ja. Det är fantastiskt alltså. Ja. Publiken var glad. Ja, den var gullig. Ja. Ja. Och då så, du är så bra. Du bara går in och tar min plats. Jag tror det bara är fru Dellert som skulle komma på tanken. Och det är därför fru Dellert. Vi har gått in i föreningen för ömsesidig beundran, ja, du och jag. Ja, jag vet det lite. Bra. Vi får ställa till en scen snart. Mina älskade medstjärnor,
på i livets universum. Nu får vi ledigt. Vi ses 19:30. Uppklätt skulle jag säga. Får man vara lite tufft klädd? Du får vara tufft klädd men elegant. Men vi ses ikväll 19:30 och jag älskar er och nu ska jag gå och duscha. Det är vansinnigt roligt och välförtjänt att få äta en god middag. Mm. Jag älskar ju fine dining och hittills har det varit allting varit bra. Mm, jag ska göra en 10-topplista sen på rätten jag har fått. Mm. Jag är oerhört intresserad av det som kallas fine dining, alltså matlagning, det blir ett konstnärskap. Sen blir det pilgrimsmussla och sen blir det då den här fantastiska blodduvan. Min lilla gåslever och duvkorv med rostade pistagenötter i. Och så blir det Karl Johans bjärepotatis som vi bakar i ankfett i ugnen. Laxashimi med lite grönärtor. En riktig fine dining, det är ju jobb. Stora portioner till en stor kille. Så ska vi ha någonting gott att dricka till. Och där ska du champagne. Absolut, bara titta på den, visst är den söt? En liten gubbe. Sen kommer det lite olika pinot noirer här, ser du. Jaha. Jag vet ju att du gillar Nya Världen Pinot. Ja, alltså saken är den. Du måste upp så väldigt i pris för att få bra Pinot Noirer som är franska. Och det här... Men här har du två stycken från Chile som jag tycker väldigt mycket om. Ah, skit fan, det blir jättebra det här. Ja. Vi kör på det. Underbart. Nu går jag ut och njut av det fantastiska vädret. Och att folk var så snälla på teatern och sjöng och hade sig. Då sitter jag här, så. Under middag nu kommer vi att prata om hans homosexualitet och hur han får ihop sitt liv och sina värderingar. Det är en väldigt komplex och intressant person, Jonas. Otroligt kreativ. Jag tror vi sätter Kerstin här, så har hon ingen penistavla att titta på. Om inte vi ska flytta. Om inte jag går här, jag glömde ju en sak, Kerstin, och kommer in och hänger den på kroken. Nu är det hans kväll och jag tror inte han ger oss en chans att prata om något. Han kommer att bubbla precis som champagnen och han har ju inte svårt för att tala i den mannen. Men du, Kerstin, sätt dig där. Usch, vilken tom och ful vägg. Ja, det håller jag med. Det är något som fattas. Vänta, jag kommer, Kerstin. För helvete, Kerstin, du kan inte. Du ringar dinga tapeter här. Du kan inte. Nej. Vi kan inte. Ja, det är sant. Jag kan inte äta utan den där talen. Så ja. Så. Hurra! Onanisten. Och nu, låt oss sätta oss. Ja. Varsågoda. Nu är det egentligen... Varsågod. Tack så mycket. Det är väldigt varmt, pojkar. Får vi ta av oss? Tack, ja, då. Hur mycket får vi ta av oss? Ja, du kan ta av dig. Du är så snygg så. Nej, jag vågar inte det. Du ser ut som du vill ha lite massage. Nej, jag fick massage igår. Nej, men jag vill höra... Det är inte den vi talar om. Jag vill faktiskt höra om din uppväxt. Är det för mycket begärt? Ja, det är inte så mycket att berätta om. Det är nog bara... Jag berättade häromdagen om någon utom er att jag förlorade min oskuld när jag var 14 genom en våldtäkt. Jag ska inte dra upp det och inte tjata om det. Men jag ska bara säga en enda grej om det. Och det är att jag har rätt mycket minnesluckor från det också. Jag fick 20 kronor förut som en ersättning sen av honom. Som en sorts ersättning för förlorad oskuld. Ja, 2-10 år från mannen som våldtog mig. För vad då? För att han hade våldtagit mig. Jag snyftade att jag bara var ett barn för att han skulle låta mig gå. Och jag minns att jag på något sätt måste få honom att låsa upp skjuttillhållarlåset. För han hade låst in mig. Tyst nu. Det jag vet. Sen är jag blank i skallen och sen så minns jag att jag är vid... står i tunnelbaneparongen. Och så kommer tåget. Och jag tänker att nu hoppar jag. Det här var... Det var det övergrepp jag utsatts för som jag inte kan
kan komma över detta, det sår jag tillfogat som jag inte kan läka. Och nu ska jag följa den här tragedin och hoppa. Men jag hoppar inte. Och när jag inte hoppar igen, så hade jag omedvetet eller undermedvetet fattat ett beslut. Jag skulle inte dö, jag skulle leva. Och jag tror att varenda människa som är med om något trauma, det behöver inte vara något övergrepp, det kan vara något annat, men som är med om något riktigt råjävligt eller alkoholiskt, vad som helst. Varje människa måste själv fatta beslutet, jag ska inte dö, jag ska leva. Och jag lovade mig själv att aldrig mer i mitt liv bli så hjälplös, så svag och så utsatt som jag var i den lägenheten den gången. Jag lovade mig själv att vägra vara offer. Jag har faktiskt ingen lust att prata egentligen om min barndom heller. Nej, för att den är färdig. Jag har skrivit några böcker om hur det var min generations uppväxt i 70-talet i Sverige. Mm. Och som väldigt många människor har läst. Mm. Men när jag skrev de böckerna, ni vet ju själva, skrivande, konstnärligt utövande, det är ju terapeutiskt. Ja, så att jag har börjat glömma. Jag är rätt försonad med min barndom. Och jag tänker inte på min barndom särskilt mycket längre. Det är som att det är så, grindarna till barndomen har lite börjat stängas och stigarna har börjat bli suddigare. Sådär. Jag känns att jag har ältat väldigt mycket barndom ifall någon har läst mina böcker. Så att det tycker jag är ältat färdigt. Gråtit till slut för jag vet. Min bästa roman tycker jag själv är Jenny. Om jag ska stå för någon bok så är det Jenny. Den är mitt brev till alla de här unga människorna som har mig att hålla i handen när det är mörkt. Människor som jag håller i handen när det är mörkt. Och det tycker jag är fantastiskt. Jag får ju tusentals brev från framförallt flickor. Unga flickor som har utsatts för just någon form av övergrepp. Och som straffar sig själva på olika sätt. Och om det jag skriver kan på något sätt hjälpa dem. Om jag, som jag sa, kan vara en hand att hålla i. Så är det väl fantastiskt. Mm. Och det, vad ska vi med vår konstnärskap till? Förutom att jag tycker också att det är mycket värt att bara skratta. Ja, det är väldigt viktigt. Vad är du mest stolt för? Och vad tycker du, tycker att det här har jag gjort jättebra? När jag står på scenen som komiker tycker jag att jag har något unikt. Det är inte så att jag är bäst eller bättre än andra på något sätt. Men jag tycker jag har någonting som ingen annan har. Hur många gånger har man inte stått vid mjölkdisken och tänkt, vilken mjölk ska jag ta? Vilken mjölk ska jag ta? Ska jag ta den röda? Nej, den är för fel. Ska jag ta den blåa? Nej, den är för smal. Jag vet, jag tar den gröna. Och den är varken heller. Lite syndig, men inte för mycket. I Skottland dricker man whisky. I Frankrike dricker man champagne. I Sverige dricker vi mellanmjölk. Och det gör vi jävligt rätt i, för vi är av någon anledning för att skriva pjäser som är många av våra stora skådisars sista roller. Jag vet inte riktigt, jag tar död på dem. Ernst Hugos sista roll var i en av mina pjäser. Och Sivs sista stora roll var i Mästerskolan. Det kanske är dags för mig att få en roll. Ja! Amen. Ja, det är sant. Det är liksom, skriver jag, ringer upp dig och säger, nu jävla Kerstin, jag har skrivit en pjäs åt dig, då ska du akta dig. Jag har ju haft förmånen att få skriva för några av våra bästa skådespelare. Och som att dessa människor, att en sån som Siv Rud, eller Ernst-Hugo Järegård, eller Lena Nyman, kan tänka sig att ta sin tid av sina jordetimmar och lära sig min text utantill. Och att de då använder mina ord i sin utandningsluft, det är en sån nåd att det inte går att beskriva. Hur kan du behandla en människa så här? Jag betalar ju middagen, jag skyller dig någonting. Är det pengar du vill ha så kan du få pengar. Nej, men lilla gumma, jag får in vad som är en månadslön för dig varenda kväll. Okej, okay, jag är en skurk, nu har du klargjort det. Alltså kan du gå. Ernst Hugo, när vi gjorde Kikt och Kikt, då var han ju döende. Och han berättade inte för någon. Han var hypokondriker och klagade högljutt om en och annan. Men du förstår, när han hade skelettcancer på riktigt, då höll han käft. Han kom varenda dag, han var som ett solsken. Kikt och Kikt slutade med en dödsscen. Och han kom till mig och sa, Jonas, nu tar vi den här, jag kan bara göra den här en gång. Och han gör scenen på spik. Och det är ingen av oss visste då. Att han var död. Ja, var död. Och att han med den här scenen tog farväl av ett helt konstnärsliv. Kanske älskar jag dig. Eller också vill du bara ha ett par.
passande slut. Kanske. Det är häftigt. Ja, det är väldigt häftigt. Pensionat Oscar. Oscar, ja. Såg, jag var väldigt gripen. Jag tyckte det var en fantastisk film. Ska vi ta ett kvällstopp sen? Ja, jag vet inte. Jag är här om du ändrar dig. Ja. Jag hade en historia. Jag blev oerhört förälskad i en ung pojke. Och han var inte homosexuell, han var heterosexuell. Men han blev förälskad i mig. Och jag blev förälskad av honom. Och sen så förstod jag att det inte kunde bli någonting. För jag hade ju varit ihop med Mark. Så att det blev aldrig någonting. Men det var förälskelsen. Alltså också att man lever ett långt förhållande så kan ju ibland förälskelsen uppstå. Den här historien om den förälskelsen smög sig in, tror jag, i pensionat Oskar. Och pensionat Oskar handlar ju om en man som inte blev vad han ville bli, som inte vågade ge sina drömmar i våld och som lever med den sorgen. Men alltså, jag måste säga, det är intressant alltså. För att jag är ju som en vanlig människa, tycker jag. Alltså. Mm. Men jag måste erkänna att det finns en eller två personer i mitt liv som jag har blivit lite förälskad i och skulle vilja ha på något sätt, alltså, som har varit män. Mm. Och det är inga stora oxar. Alltså. Men en del människor är ju finlemmade och förtjusande på något sätt. Och blir då plötsligt attraktiva. Som man inte kan förklara. Alltså. Och det har ingenting med kön att göra. Utan jag tror att det har med någon energi att göra. Alltså. Nu har jag inte haft något... Vi talade om sex lite grann. Så har jag inte haft det med någon. Men... tanken och känslan av att tycka om en mansperson på det sättet, det var intressant, tycker jag. Så att jag förstår att det är ganska lätt liksom. Får jag säga en sak här? Det här som du upplever och har upplevt, det tror jag nästan alla av oss har upplevt, därför att det är inte det sexuella som är... Nej. Som är det tongivande eller det bestämmande. Utan det är ju personligheten hos en människa. Utan det finns bara människor. Och det tycker jag är tycker det viktigaste. Skål för det. Toppen. Här. Tjofadritan. Skål för det. Jag har inte mätt. Nej, vad vill du ha, Ville? Om inte du är mätt, Staffan. Nej, men jag skojar med. Jag går ner på dem, det finns som hjälp. Om inte annars finns det en efterrätt. Om de har kåldolmar. Om de har kåldolmar till efterrätt så tar vi kåldolmar till efterrätt. Vi går iväg och kollar kåldolmar till efterrätt. Till Janne. I used to the world. Sees it rise when I gave the word. Now in the morning I sleep alone. Sweet, sweet. Fantastiskt. Är det okej? Okay? Ja, det är fullkomligt makalöst bra. Finns det någonting som vi kan prata med honom om? Ja, vi måste ju följa upp hans äktenskap med Mark och så vidare. Och det har varit väldigt offentlig gay couple och sådär, självklart. Ja. Det är intressant att höra hur de har tacklat allt det. De måste också få utstå, förstås. Det här är Miró, det här är Chagall, det här är Färg, det är Lindström, det är... Och Janne Loffe Karlsson kommer säga, ja, jag vet, det var inte så söta de här. Jag tänkte vi skulle prata kärlek till konjaken. Inte så mycket sex. Men Janne och Kerstin kan väl... Jag tycker det var så roligt att de kom hit på som bisexuella båda två. Och så opåkallat, det var ingen som hade begärt det. Var har du varit? Jag har tackat Ulf för maten och livet är så bra. Jo, vi talar om er. Vi anser att du är en väldigt modig människa. Och du har gått ut med vissa saker. Och jag tror att du har
färgat hela Sveriges uppfattning med vissa saker. Det var när du och Mark gifte er och när ni beslutade för att skaffa barn. Åh, Gud, smultron! Åh, att han inte skäms. Nej, men jag ska avsluta och säga att jag tycker ni är definitivt två föregångsgestalter. Ni har etablerat och ni har visat det här. Det tycker jag är jättestarkt. Ni har skrivit historia. Oj, vad skönt det var att få sätta sig. Ja, äntligen efter den här trista middagen. Oj, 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 Kerstin, kan du hämta en konjak åt mig? Ja, men det kan jag göra, lilla gubben. Du har ju hämtat konjak åt mig varenda kväll. Ja. Vill du ha ett dricksglas eller vill du ha ett vatten? Jag vill ha bara en liten rackebajsare. En liten tuting. Jag tänker säga godnatt och gå in och lägga mig. Vi skyndar på här. Ja. Vi skyndar på. Jag måste bara få säga en sista sak om kärleken som du ville prata om. Jag, i år så har jag levt över halva mitt liv med den där flintskalliga mannen från Finland. Och jag vet inte längre var jag börjar och var han tar vid. Jag vet inte var vi... Jag kan inte skilja på oss längre. Jag träffade Mark på ett badhus i Gamla stan. Han satt i ett litet badkar och läste en tidning. Och jag bad om att få låna den. Sen uppvaktade Mark intensivt under flera veckor. Eftersom han inte hade förstått ännu att det var mig han skulle dela sitt liv med. Han är ju lite sävlig och trög, Mark. Efter 3 veckor tyckte jag att nu fick det vara nog med detta uppvaktade i. Så att jag skaffade förlåningsringar och tänkte jag friar. Då så tog upp honom till observatorielunden och tittade ut över den vackra utsikten. Ja, så tänkte jag att vi skulle förlova oss så smått, sa jag också, och visa fram ringarna. Och då tittade han på mig och mitt hjärta bultade. Jag var helt inställd på att få nej eftersom jag hade fått rätt mycket nej i mitt liv. Och så sa Mark att, jo, sa han, jo, om vi skulle ta förlova oss så smått. Förlåningsmiddag på Tranan, räk och avokadosallad. Och den natten flyttade Mark in och den natten sov vi tillsammans första gången. Att älska i nöd och lust! Mark och jag kommer gå ihop ett helt liv. Det finns inga alternativ. Vi kommer alltid att finnas där för varandra. Punkt och slut. Och den man, att jag älskar honom så gränslöst. Så att det är... Ja, men det handlar inte om att våga stå upp för någonting. Det handlar bara om att vara otroligt kär i en man och få leva med honom hela mitt liv. Och det är så fantastiskt. Ja, det är underbart. Och sen är han en besvärlig människa att ha att göra med rätt många gånger. Han är ofy, för det är jag som får göra, jag bara håller på med honom hela tiden. Han är sånt åbäke, människan. Men man får stå ut, Det man tagit på tallriken äter man ut. Nej, det är ju nu. Tala om mirakel. Nej, men kära någon. Han strålade av lycka alltså. Och det var så jävla skönt att se sig. Det var det lyckligaste han har sett ut på hela veckan. Men ingen historia om mitt liv. Ingenting är komplett utan att Mark är med. För att presentera. Du visste om det alltså. Men det var ju verkligen. Sanningen om mitt liv, Janne, den har du här. Ja. Det är Jannes man. Såg du att han stod där? Ja, det är klart jag gjorde. Vänta bara. När ska ni se honom? Min mamma tycker att du är den snyggaste mannen som finns. Din mamma? Min mamma, ja. Hon är blivit. Kerstin, hej. Hej, vilken ära. Mm. Kul att få se det på riktigt. Vilken avslutning på kvällen. Jag har snackat om mirakel, va? Och så bara... Så dyker han upp här. Ja.
Men ni är ju så lika också. Nej, det är bara hemligt att vi är hemskt olika. Ja, vi är fruktansvärt olika. Ja, men ni är olika. Våra vänner, de vänner vi kände när vi blev ihop, de gav oss, det där gav vi 2 veckor. Ja, 2 veckor, så sen är det slut. Ja, vad herregud. Skål och välkommen. Skål och välkommen i dårhus. Vilket celebert dårhus. Kerstin måste få ta över dagen. Ja, jag är så trött nu. Jag måste gå in och lägga mig. Det var det jag visste. Hur ska jag överleva annars? Har dagen imorgon, förstår och du? Eftersom, jag vet. Eftersom då jag har skrivit böcker, eftersom jag misstänker att ni kanske inte har läst dem. Inte alla. Alla, nej. Inte alla. Åh gud, vilken tur. Då behöver man inte ta sömntabletter kväll. Så har jag. Jag tror att han är nöjd med hela sin dag. Han är den som har tagit tag i sin dag på ett intelligent sätt, tycker jag, och fått ut någonting av den. Och han var genomärlig och totalt öppen. Läs gärna om du vill. Tackar, tackar. Och med det vill jag säga tack så hjärtligt för er. Tack för idag. Att ni upp tack idag. Hela dagen. Och Johanssons boogie-boogie-vals och Änglar finns och Kalle G och jag har bott. Det var väldigt, väldigt intressant, säger Jonas, på scen idag. Och den glädje och jag såg den kärlek han fick från publiken. Och Jonas har ju dessutom så många strängar på sin lyra. Han är både författaren, regissören, han är ståuppkomikern. Han har ju på sitt sätt allt en människa skulle kunna önska sig som artist. Alltså. Det är ju väldigt unikt, tycker jag. Med stor glädje överlämnar jag stafettpinnen till Madame. Och jag tar den här numera. Det ska bli så spännande. Vi går och lägger oss. Och hör ni någonting, ja, så är det inte vi. Jag var inte sådär opassande bråttom. Du förstår vad jag haft det. Vänta, nu ska jag berätta. Nu ska jag berätta. Nu ska jag berätta. Nej, tack för det. Tack för att ni skrattar. För jag är på så dåligt humör idag så. Ingen lek här. Nej. Varsågod. Vi hoppar. Lyssna på fröken. Kommer du ihåg några bra skandaler? Ja. Som du kan reda ut nu? Fantastiskt! Det känns inte riktigt som vi har blivit ombedda att fråga någonting utan att vara tysta när hon vill berätta vad hon har valt att berätta.